med. Nu. Varsågoda. En, två, tre, fyra, en. Mamma mia, here I go again. My, my, how can I resist you? Mamma mia. Nej, alla mammor så här på mors dag, så vill vi gärna önska er en härlig, underbar mors dag. Och kom gärna och se oss i sommar. Vi är beredda, ni är beredda. Hoppas det. Why, why did I ever let you go? Mamma mia, never really knows. Why, why I can never let you go.